Robin, sista träningen är avverkad innan derbyt här imorgon. Hur känns det i kroppen? Det känns jättebra. Det känns att det är något stort på gång. Det känns riktigt bra i kroppen. Det sägs att det är utsålt här. Hur kommer känslan vara imorgon? Ja, det vet jag inte. Det är nog svårt att beskriva. Det är nog en speciell känsla. Det hoppas på bra tryck. Johan Dahlin tränar inte idag. Kommer du stå imorgon? Jag vet inte någonting om det faktiskt. Det återstår att se. Det är trots allt en dag kvar, så vi får se. Vad har hänt med honom? Jag vet bara att han är sjuk. Så. Men jag vet inte. Hur tror du matchen kommer gå imorgon? Jag hoppas vi vinner med liknande siffror som förra året. Om du vill tippa ett resultat, vad kommer du att hamna på? Ja, 2-0 till oss.